Men vad fan, inte igen! Tobias! Är det du som har lagt brödet här på golvet? Menar du det med ost på ett glas bredvid som står mellan kylskåpet och köksön? Ja, precis det. Nej, det vet jag ingenting om. Herregud, alltså vilken idiot. Men herregud, var det du eller inte? Och vart är du någonstans än? Gå ett steg framåt. Sväng höger och gå 5 steg. Men vad fan. Okej då, det var jag. Hello there, stranger.